Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Kör. Invändigt ett Stjärnvittra som behåller ledningen, galopp för 3 Klack Malva. Vi har haft galopp 2 Önnes Signe, galopp 4 Glöd Inga, galopp 9 Svea Nanook. En hel del galopper inledningsvis, där framme nummer 1 Stjärnvittra. Leder där framme följt av 8 Kattens Sissi. Vi har ny galopp 3 Klack Malva. Stor lucka ner till klungande bakom. 1 Stjärnvittra och 8 Kattens Sissi. Drar på där framme som tredje. Där hittar vi 11 Slotts Otto. Uppe för 500 meters passering. Och travar 500 meter, kilometertiden, den är 1.36,5. För den ledande 1 Stjärnvittra, som har 8 Kattens Sissi där bakom. Vi hade kortare galopp för 12 Tuffing Tabak. 11 Slotts Otto följer det bakom som tredje efter mycket stor lucka. 5 Havs Wilmer där invändigt. Sedan har vi 10 Piller Tabak, 12 Tuffing Tabak, längre ner 6 Eld Sippa, liksom 3 Klack Malva. Men där framme där finns ett Stjärnvittra som varvar på 1.36. Har 8 Kattens Sissi som andra. Mycket stor lucka till klungan allt jämt, där vi har 11 Slotts Otto, 10 Piller Tabak. Följd av 12 Tuffing Tabak, 5 Havs Wilmer, 6 Eld Sippa, 3 Klack Malva med stor lucka till 2 Önnes Signe, ytterligare lucka till 4 Glödinga. Men det ser ut att handla om duon där framme i nuläget i alla fall, när vi ska ut på den sista bort till långsidan. Och då är det så att nummer 1 Stjärnvittra lämnar 8 Kattens Sissi med 20-30 meter här ut på den bort till långsidan. Vi har nummer 1 Stjärnvittra. Utökar marginalen ner till de övriga. Lämnar konkurrenterna med 500 meter kvar. Det gör nummer 1 Stjärnvittra. Har uppemot... Vi ska se nummer 3 Klack Malva, Rosmarie Söderlund. Har uppemot 80 meter ner till de som jagade bakom. Där vi bland annat hittar 11 Slotts Otto som är andra. Med som tredje nummer 12 Tuffing Tabak. Det är en överlägsen ledning minst sagt för den ledande nummer 1 Stjärnvittra. När vi kommer här i utgången utav den sista svängen. 1 Stjärnvittra med klart grepp om det här. Det är Cecilia Karlsson som tillsammans med nummer 1 Stjärnvittra har fullständig kontroll i det här loppet. Är på väg mot en överlägsen seger ensamt majestät. Här kommer 1 Stjärnvittra.
grupp 7, V42, V31. Här segrade nummer 1, Stjärnvittra och Cecilia Karlsson. Tvåa nummer 12, Tuffing Tabak. Och trea nummer 8, Katten Sissi. Och åtta. Stjärnvittra är uppförd av Petra Svansson. 3 och 5, hederspris till segrande hästsägare. Ja, vad ska man säga? Stort grattis till att börja med. Ja, men tack så jättemycket. Det var en imponerande insats. Ja, hon var riktigt bra. Hade ni det på känn? Jag visste att hon är bra när hon funkar, så lite förhoppning hade man väl. Och taktiken var klar att köra till spets och försöka dra där? Ja, hon är väldigt snabb iväg och djurig och ja, där var hon hela tiden. Och ja, Rosén var med första varvet, sen ut på bortre långsidan, då lämnade du honom också. Ja, vart tog de vägen? Ja, vad tänker man sig med en sån här? Nej, tränar vi på och startar vidare. Det såg väldigt lovande ut i alla fall. Stort, stort grattis. Tack så mycket. Segerdefilering får vi av Stjärnvittra och Cecilia Karlsson. For the champions.